Ja, vi sänder ifrån Mittradion här i Bräcke och vi har fått besök av Mauri ifrån YouTube-kanalen Uppdrag Mat. Vad gör du här i Jämtland egentligen? Vi ska göra ett avsnitt om att hitta Sveriges bästa glass. Och här nere på stan har ni ju glassbaren i Bräcke. Jajamän. Som blir det första av tre besök. Bra. Som får liksom kicka igång vår resa. Ja, i den här värmen är det ju bra. I den här värmen är det väldigt trevligt. Ja, idag ska några av Sveriges absolut skickligaste glasstillverkare göra upp i en rafflande sommarduell. Jag ska resa från norr till söder genom ett grönskande Sverige för att slutligen få svaret på var man hittar landets godaste glass. Glöm inte att prenumerera på kanalen och på Instagram heter jag Mustiga Mauri. Smörj in dig i solkrämen, sätt dig i skuggan och håll i hatten för nu åker vi. Vilken resa. Ja Mauri, jag önskar dig lycka till på resan och hoppas det går bra med glassen. Och nu ska vi spela en riktig sommarlåt som är ute i vår hage. Den här resan, den börjar på en bondgård utanför Östersund. Det är exakt här glassresan börjar. Ja. Ho! Kom gosse! Ho! Kom! Det var mamma som lärde mig. Att skrika så där. Ja. Hur många liter mjölk gör du på en dag? Alltså inte du. Det hade varit märkligt. Ja. 3500 liter. Åh herregud. Hej. Nu följer den här efter mig. Ja. Ja då. Ska spela in en grej här. Ursäkta mig. Oj. Nu får du faktiskt släppa lite mig här. Kommer jag inte att göra. Nej, det kommer jag inte att göra. Du har nu fixat mjölk. Ja. Och nu ska våra glasstillverkare hämta den. Nu tycker jag att vi åker och lagar en riktigt god glass av den här. Det kan vi göra, absolut. Ja. Vi vinkade adjö till mjölkbonden Simon och tog med den färska mjölken till glassbaren i Bräcke, som är tävlingens första deltagare. Det relativt nyöppnade stället ägs av Kent och Sorina, som gör sin glass på klassiskt italienskt vis med mycket mjölk och en långsam nedfrysningsprocess. Och det verkar vara ett framgångsrecept. Förra året vann de SM-guld i glasstillverkning. Ja, jag jobbar ju som heltid som förskollärare. Heltid som förskollärare? Ja, på kvällarna och helgerna så här gör jag glass och nätterna ibland. Det är som att du har två heltidsjobb. Ja, det blir lite mer än två heltidsjobb. Man måste brinna för det måste man göra. Uh-huh. Ja, annars skulle man inte orka. Tänk på att se barnen som njuter sin glass med de ögonen. Det är häftigt. Hur skulle du beskriva din egen talang kopplat till glass? Ja, nu är det så att jag äter ju inte ens glass. Hallå? Nej. Varför det? Nej, jag tycker inte om glass. Nej. Nej, jag aldrig gillar glass. Så att... Men jag förstår inte om du skämtar eller? Nej, jag gör inte det. Va? Nej. Men vadå? Hur... Jag har en glassbar och duktig jag glass, men jag äter inte glass själv. När åt du senast en hel glass? Ja, men säg 5 år sedan kanske då. 2015? Ja, säg då. Det var senast Kent åt en glass? Ja, en hel glass så. Och nu står han här som SM-vinnare i glasstillverkning. Ja. Lite konstigt. Jag smakar på glassarna. Jag gör visst en liten tesked så här. För att lite smakprov? Ja. Men du tänker inte äta någon glass? Nej. Men alltså, om jag tycker en glass är god, då är han god. Kan du hjälpa mig att förstå en sak? Älskar du glass eller hatar du glass, Kent? Hjälp mig. Jag älskar att göra glass, älskar att prata glass så, men jag hatar att äta glass. Tack, då går vi in och gör lite glass. Tack. Är det så konstigt att man inte äter glass? Ja, men det är väldigt konstigt. Nu står vi här i glassköket med Sorina. Ja, det här är våran glassgrubb. Nu ska vi göra smet av den mjölken som vi var hos Simon och hämta. Då måste jag räkna lite grann för att du ska få till receptet här nu då. Man vet att det är en hög nivå på glasstillverkningen. Recepten ser ut så här. Det är som att vi är med liksom Bräcke Stephen Hawking här. Ja. Så då kommer det mjölk. Från Simon. Ja. Lite läckert att jag nästan känner kossorna som fixade det där. Ja, eller hur? Det är mina kompisar kan man säga. Det är dina kompisar nu. Och sen då är det grädde kvar. Omröra den på den här så vi slipper stå och vispa. Och nu ska vi göra en jättegod smaksättning på det här. Idag så ska den smaka brynt smör och rostad mandel. Vi har haft stora problem att få till det här bryna smöret. Mm. Och så är vi så himla glada att vi har lärt oss det här nu. Ni har liksom i flera år försökt få till den rätta smaken av brynt smör i glass. Ja. Och vi har tagit proffshjälp. Jag frågar en del som är liksom duktig på det här och kan det här. Hur det hela tiden ska vi göra? Vackert ändå att ni ändå kunde kliva ur härifrån och liksom utropa att ni nu behärskar receptet. Men
det här blir jättebra. Ser det fint ut? Det här ser jättebra ut. Ser det lovande ut? Det ser väldigt lovande ut. Nu ska vi hälla det här i maskinen. Nu ligger glassen i frysen. Ja. Och då kan man... Man kan lyssna på radion just den. Ja, då ska vi se här. Om jag har beräknat här alldeles rätt så är det snart dags för Mauri att äntligen få provsmaka Bräckes glass. Nu håller vi tummarna för Bräcke glass. Åh, vad fin den ser ut. Det är dags att utmana Kent lite. Det här är då alltså en man som inte ätit en enda hel glass på 5 år. Ja. Du ser lite nervös. Lite nervös att de har så mycket glas, men jag ska göra mitt bästa. Alltså den är så god. Krämigheten. Friskheten. Mm. Hur mår du? Jag mår bra, men ja. Nej, men Kent, vi äter en jättegod glass. Ja, jag är ledsen, men det går inte. Jag kan, jag är ledsen, men... En tugga till. Mm. Mm, jättegott. Men du njuter. Den är så söt, luftig och krämig. Mm. Jättegott. Du tycker inte om det här. Nej, jag gör inte det. Nu ger jag oss där nu. Nej, men... Jag går. Vadå? Nej, jag måste nog gå en sväng. Men varför i all sin dag ägnar du hela ditt liv åt glass? Mm, kul. Det är kul att göra glass. Du måste ju på ett sätt älska glass så sinnessjukt mycket. Klart jag älskar glass och jag slipper äta. Hur mycket har du kvar där nu? En tugga. Du har en tugga kvar. Du har inte ätit en hel glass på 5 år. Nej. Då kör vi. Svälj. Ja! Utmattad men lycklig och med en knuten näve i skyn. Det var som att Kent sprungit ett maratonlopp den förmiddagen. Men han hade klarat det och det var dags för min resa att fortsätta. Jag åkte ner mot Ödeshög i Östergötland. Där nere vid vattnet i den svenska sommaridyllen hittar man 31-ans glass och kök som drivs av familjen Johansson med pappa Håkan i spetsen. Trots många motgångar har han lyckats bygga upp en av Sveriges mest prisvinnande glassbarer och nästa sommar representerar han Sverige i EM i glasstillverkning. Du vinkade till den personen som åkte förbi? Ja, det var någon som vinkade. Jag vet inte vem det var. Är du en lokalkändis? Ja, det är ändå lite faktiskt. Ja, det är. Det är svårt att bli profet i sin egen by, om man säger så. Det kändes i början att de inte riktigt trodde på vad man gjorde, en bonde. Men, mm. men nu känns det som att nu tror alla i Ösö på mig. En riktig sån lokal entreprenör känns det som. Jag var med nästan i karaoke-SM faktiskt, men jag kom nästan med på. Men jag åkte ur på någon deltävling i Stockholm. Vad var det för låt du åkte ut på? Twist and Shout. Vad ska du för glass idag? Chokladglass tänkte jag, den har vi vunnit SM på. Det är väldigt, väldigt krämig och du kommer känna chokladsmaken bara här. Du kommer uppleva en halleluja moment ungefär. Så. Aha, hur mycket pengar tjänar man på sånt här när det går så jävla bra? Jag åker BMW i alla fall, det är bra det. Du åker BMW? Ja. Ja, det gör du fan rätt i. Det undrar jag dig. Ja. Nu ska du visa mig hur du gör chokladglass. Ja, nu ska vi göra en kanonglass här. Vet du. Först börjar man sätta en bas och den är riktigt av allting. Så tar jag ner här. Oj, om han går sönder här, då blir det blött. Det där är mycket mjölk, Håkan. Det bara forsar mjölk. Ja. Du känns som en kille som gillar mjölk. Ja, jag gillar mjölk faktiskt. Ja. Nu kan vi göra så och stänga igen luckan. Det är ett hårt jobb du har här. Ja, lite sjuk men jag har ju cancer som sedan 12 år tillbaka. Så jag går på cellgift den här sommaren då. Då är min dotter kommit hem nu och Sofia och hjälper till här. Men jag vill ju ändå vara med för det är, man slipper tankar och tänker inte så mycket. Att det är så stor här och vinkar åt alla kunder här och så. Om det finns någon cancer ni inte har en chans på. Så är det mig, ja. Så är det väl det? Ja, det fixar jag. Det vet jag. Ja. Du är Håkans dotter. Precis. Vad ska du göra för glass nu? Nu ska jag göra chokladglass. Mm. Min favorit. Här går jag lite på känsla faktiskt.
Gör du det? Ja, det... Det är ändå en sommarjobbare med självförtroende som bara kliver in och börjar... Ja, då. Självförtroende fint. Var får han sig driv ifrån, pappa? Han ser lösningar i allting. Mm. Och då tror jag att han drivs mycket av det snarare än att måla in sig i ett hörn liksom, och tänka på allt negativt. Men scenen är din, Sofia. Jag kör. Här är kakao och sen ska jag ha i socker. Ta fram kokande vatten och häller i. Nu börjar det se liksom härligt ut. Ja. Alltså, du har inte blivit lite kladdig? Nej, jag tycker ändå jag har klarat mig ganska bra nu, för det var jag. När du ser reportaget kommer du se att du har en klick på hakan. Du vet inte om den bara. Nej, det vet jag inte. Har jag det? Ja. Och nu kommer vi till det kritiska momentet att inte spilla. Mjölk och choklad. Det är riktigt härligt. Då går vi och diskar. Ja, då går vi och diskar. Nu ska du äntligen få tvätta bort. Yay! Du gav lite glass till några tjejer här nere. What do you think about this? Yeah, good, good. Yeah, good. She loved it. Yeah, see? Yeah. Yeah, that was nice. Mm. Så krämig och så frisk och så full av chokladsmak. Cool. Jag blir så glad. I hjärtat. Varför tror du att det betyder så mycket för dig? Jag vet inte varför. Kanske något... Jag vet inte, han är lite, en del vill ju omtyckta mer än andra. Var kommer det ifrån, tror du? Nej, jag vet inte fan, kanske lite osäkerhet där med. Jag älskar när man blir omtyckt. Mm. Det förtjänar du, Håka. För den här glassen är fantastisk. Tackar. Men tänk er då att du och alla skulle bli så här bra på den här glass. Det är ju amazing. Det börjar bli livet bara kommer till en och blir som vill ibland. Din dotter sa att du är en riktig optimist. Det är klart, jag är i stunden, men jag blir deppig. Det är klart, det är så. Vad blir du deppig av då? Orättvisor och skit i samhället är ju sånt man deppar på. Man kan tycka illa om någon människa för man har olika hudfärg och sådana saker. Mm. Det är ju så obefogat. Sexuell läggning och sånt där, det fattar jag inte. Att man ens, att de inte låter människor så älska som de vill, vem de vill, vem vill tycka om. Mm. Att de ens, folk kan lägga ner så mycket krut på att bara vara dumma ibland. Men så är det. Du sitter ju delvis i en tuff sits själv. Livet är ju väldigt skört, måste man ju veta. Den insikten man ju fått, man gäller att ta vara på tillfället. Jag har fått en vän med till för livet. Jag har också fått en vän för livet. Ja, det känns skönt. Håkan från Ödeshög. Ja. Men hade kunnat ana det? Ja, nej, precis. Jag vinkade adjö till Sveriges kanske varmaste man Håkan och styrde kosan söderut. Medan ett sommarregn svepte in över Småland tog jag en färg över till Torpön. Efter några kilometer på den ödsliga landsvägen möttes vi av en dam i gul regnkappa som ledde oss in på en mindre väg. Hon heter Lena och driver Stebbarps glasscafé. Lena har lärt sig göra glass på egen hand. Hon odlar sina egna bär och står ensam i köket. Kanske är det den småskaliga charmen som gör att människor vallfärdar hit på somrarna. Eller så är det helt enkelt den goda glassen. Det får vi snart reda på. Nu är det någon liten leverans. Ja, nu kommer mina jordgubbar som vi ska till glassen sen. Tack snälla Birgitta. Ja, det var så lite så. Du är granne med jag Lena. Jag är granne med Lena. Ja. Vi ställer upp för varandra här vi på vi brukar landet. Hjälpa varandra sådär. Jag tycker det känns som att du har kamerapotential. Nej, det tror jag då rakt inte. Prima jordgubbar. Prima, prima. Nu åker Birgitta iväg. Nej, vi kom stoppbil. Vilken ocool sorti hon gör. Ja, kärringstopp. Jag tror inte man får säga kärringstopp längre. Nej, det är säkert så man säger. Men du säger kärringstopp ändå. Jag gör det. För det är precis vad det är. Men berätta om din historia, för du var bonde innan, typ. Jag var svinhusförman är min titel om jag skulle skriva. Svinhusförman? Ja. Det låter som en yrkestitel i Emilie Lönneberg. Ja, lite så. Men sen kände jag väl att jag ville utveckla då och ha något som var riktigt somrigt, och det är det ju glassen. Jag vill ju se lite dina blåbär också. Ja, man kan det, men sen har vi våra Highland går där, så att jag går inte gärna in till dem om de är där. Men... Så du riskerar att dö varje gång du är ute och hämtar blåbär? Ja, det är med livet som insats. Det är tre rader med tre olika sorter i varje. Är vi nu i samma hage som fullständigt vanvettiga tjurar? Ja, jag är faktiskt lite rädd för dem. Alltså, kan de bli aggressiva? Ja, de kan ju det. Alltså, eller... Lena, vad är det där? Nu kommer de tjurarna, nu får vi springa faktiskt. Nej, nu! Fredrik, skynda! Nu springer vi, de är där! Ja,
det blev en liten springtur där. Mm. Det ska ju kokas då en sylt som ska bli till glassen. Blåbär, vatten, socker och sen ett lakritspulver. Blåbärslakritssylt är ju en absurd idé. Alltså jag har inte hört talas om någon annan som gör blåbärlakrits just. Nej. Nu ska vi då göra glassen. Ja. Scenen är din. Ja. Min goda dag. Detta är blålakritssylten. Då blandar jag lite så. Glukossirap. Mm-hmm. Citronsaften. Och nu mixar du detta. Nu har vi inte sladden i. Den ligger där. Det man gör när man gör en glass, det är ju att du arbetar in i luft. Blir du inte trött? Jo. Det... Så kul är det inte att stå och stirra på en glassmaskin, det ska gudarna veta. Ja, nu gör det. Nu stänger vi av. Så skjuts in i frysen. Så. Syrad Kalle. Mm, det är en testvariant. Det låter som att du har begått ett mord och testar. Nej. Nej. Så nu hoppas jag att den här är lagom konsistens. Så. En liten sån. Då gör du en sån. Så. Det är nästan som en liten kärlekshandling. Ja. Det här är ditt sätt att uttrycka kärlek. Det kan det vara. Jag kan fler sätt, men glass är ett bra sätt att visa kärlek på mig. Mm. Oh, och vad frisk den är. Blåbär och lakrits. Mm. Det är svårt att säga varför något är gott. Det bara är gott. Av allt du har åstadkommit i livet, vad är du mest stolt över? Dina barn eller den här lakritsglassen? Det är ju mina barn. Om du får välja mellan... Nej, jag ska inte tvinga dig att välja mellan en massa saker. Fy fan vad gott. Får jag säga så? Ja. Så jävla gott. Det är så jävla gott. Bara så. Det räcker. Ja, det, man behöver inte säga mer. Jag vinkade adjö till Lena och konstaterade att jag nu besökt alla tre glassbarer. Det var dags att utse en vinnare. Antingen Kent och Sorina, tävlingens kärlekspar som både älskar och hatar glass. Den outtröttliga krigaren Håkan Johansson och hans familj. Eller Lena och hennes pittoreska lilla glassbar långt ute i skogarna. Efter en stunds funderande tog jag ett beslut, ringde in folk i byn och fyllde övervåningen på den vinnande glassbaren. Jag har testat glass över hela Sverige och det visar sig att Sveriges godaste glass finns på 31:ans glass och kök! Du verkar populär. Tack så mycket. Du har ju nästan kvalat in i SM i karaoke. Ja. Har du något på lager? Okej. Okay. Testa. Den blomstertid nu kom. Med lust och fägring står. Och för att fira det här glada beskedet, gratis glass till alla! Ja, visst är det något med Håkan Johansson. Han gör inte bara en perfekt glass, han har också en sorts filterlöshet som gör honom väldigt lätt att tycka om. Det finns inga lager, inga påklistrade sätt, ingen vilja att försöka vara någon annan. Han är bara Håkan Johansson ute i varje centimeter av hans kropp och det räcker väldigt, väldigt långt. Man får ju nästan en folkklubb i halsen och man blir så glad som man tårarna kommer. Det är nästan som en skolavslutning nästan, det känns som. Ja, det känns väldigt glad, tacksam. Tack.